Vi ska nu studera inversmatrisproblemet. Det vill säga om vi till en matris A kan hitta en annan matris A minus 1 så att A minus 1 gånger A är lika med identitetsmatrisen. Och vi såg ju i förra videon att om vi kan hitta en sån inversmatris så kan vi lösa, så har vi ett sätt att skriva upp lösningarna till ekvationssystem. Så, okej. Okay, så att vad vi söker är alltså en matris, låt mig kalla den för X. Vi vet ju inte om den finns ännu. Så att, och vi vill ju också hitta villkor på som garanterar att den finns. Så att vi kan skriva upp det som ett sån här matrisekvation. Och i det här fallet så A är alltid en kvadratisk matris och I är en kvadratisk, den här identitetsmatrisen. Och matrisen X kommer ha samma format som A. Och det följer av att de här två A minus 1 A och A gånger A minus 1 båda ska bli samma matris, så gör att formaten måste vara, de måste vara kvadratiska av samma format, så att om A är en gånger en så kommer A minus 1 också vara en gånger en. Och det gör att vi har en matrisekvation. Nej, nu är det X en matris, en 3 gånger 3 matris till exempel. Så att då kan vi skriva det här som A, och så har vi matrisen X som vi har tre stycken kolonnvektorer här. Och till höger så om det är en 3x3 matris så kommer jag tre stycken, och till höger har vi identitetsmatrisen, och 3x3 matrisens identitetsmatris ser ut så där. Och den här matrisekvationen, den säger ju då att A gånger X1, A gånger den här första kolonnvektorn är lika med den första kolonnvektorn här borta. Det är liksom en rad gånger den där är lika med det första elementet där. Andra raden i A gånger första kolonnen här är andra elementet här borta och så vidare. Så att A gånger X är alltså lika med E1. A gånger X2 är på samma sätt lika med E2. Och A gånger X3 är samma blir då E3. Så att våran matrisekvation ger oss nu tre stycken vanliga linjära ekvationssystem. Precis såna här som vi har studerat sen första dagen på den här kursen. Och dessutom så är det samma vänsterled. Alltså det som bestämmer vilka operationer vi ska göra för att lösa dem när vi gör Gauss-eliminering, det är ju matrisen A. Så att när jag löser det här så gör jag Gauss-eliminering, och när jag löser det här så gör jag samma Gauss-elimineringar. Och det tredje blir återigen samma gaselimineringar. Så att när jag ställer upp systemet på sån här utvidgad form, utvidgad matris, då har man ju A till vänster och sen har man högerledet. Vi har ett lodrätt streck som symboliserar lika med tecken, och så har vi högerledet. Och så gör man radoperationer. Så om jag nu skriver upp alla tre högerleden samtidigt och så gör jag radoperationerna, så kommer jag få, om det går, så kommer vi få, om jag inte får någon nollrad och inte får några fria variabler eller något sånt där, då kommer jag kunna gauss-eliminera så att det står
det här till vänster, då står det att första variabeln är lika med någonting. Så att, och då kommer lösningen till det här första systemet, det kommer stå i första kolonnen här. Lösningen till andra systemet kommer stå i andra kolonnen, och lösningen till det tredje systemet kommer stå i den tredje kolonnen. Så att vad som kommer stå här, det är den här lösnings... Det kommer stå den här matrisen X som vi söker. Det är det här svaret då. Så det här blir vårt A minus 1. Och för att få det här, kunna få den här identitetsmatrisen här till vänster, så krävs det alltså att vi inte får någon nollrad. För får vi en nollrad, då kan vi inte göra återsubstitution och få det här. Så att vad vi gör är alltså löser tre ekvationssystem samtidigt och gauss-eliminerar, så att vi får, det står ju faktiskt i A minus 1 här. Så att för att hitta matrisinvers, så gör vi så här. Det här är alltså en metod. Ställ upp A till vänster och så lodrätt streck, och så har vi identitetsmatrisen till höger. Och så gör vi gauss-eliminerar vi tills vi får identitetsmatrisen till vänster. Och då kommer det stå, då står det inversen till höger. Och om man kan göra det, utföra alla de här operationerna, då är matrisen inverterbar. Och det som sätter stopp för det här, det som gör att det inte går, det är att vi får en nollrad när vi gauss-eliminerar. Om vi får en nollrad vid gauss-elimineringen, så är matrisen ej inverterbar. Och en sån icke-inverterbar matris säger man att den är singulär. Så singulära matriser saknar invers och icke-singulära matriser har invers. Så det är ett nytt begrepp där. I kommande video ska vi utföra räkningar och göra ett exempel på hur man beräknar inversen till matrisen.